Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra en first impression på... Hur många produkter kan det vara? 6-7 stycken? 5-6-7? Ja, jag vet inte. Och den här videon är i samarbete med Find It Online. Jag kommer länka liksom här någonstans och nere i beskrivningen också. Och det är ett ganska nystartat företag som säljer smink. Tror jag även det är lite... Ja, jag tror det är mestadels smink liksom. Så jag har varit inne där och kikat lite. Och jag ska göra en first impression då. Så då har jag liksom en hel look. Eller liksom jag har liksom foundation, ögonskugga, läppar, contour, highlighter. Ja, allting är därifrån. Så jag ska göra en hel sminkning helt enkelt. Med nästan bara produkter från Find It Online. Och jag tycker det är jättekul med sådana här nystartade företag. Jag älskar liksom när folk verkligen typ vågar... Verkligen liksom bara göra sin grej och starta ett företag liksom. Det är väl typ det som väldigt många drömmer om, ett eget företag. Det är väl hur kul som helst och jag tycker det är jättekul när det går bra för företagen också. Och ja, som sagt, vi börjar med foundation och den här har jag faktiskt inte sett förut. Det är från The Balm, en foundation. Den heter Time Balm. Den är lite så här inspirerat rymdförpackning eller lite inspirerad rymdförpackning kanske man säger. Jag tyckte den var jättefin förpackning, så ja. Och det är alltid svårt med foundation när man beställer från nätet, eller hur? Men jag tror faktiskt att den här ska passa mig ganska bra, för den här är mörk. Sådär. Det här är i färgen. Och jag är i färgen mid-medium, så vi får hoppas att den funkar. Man får med lite sån här. Och det är så himla kul med sån här, liksom, foundation som är i en sån här, alltså som är liksom i en låda eller vad man säger, och inte är så här på tub. För det påminner mig alltid om när jag var lite yngre, när jag var så här i de yngre tonåren och köpte alltid en från L'Oreal, så här mousse. Så det använde jag jättemycket på den tiden, så vi får se ifall det här är någonting för mig nu. Men nu börjar vi sminkningen. Om man fick med en sån här liten foundation puff, så vi testar den. Okej, då tar vi lite här. Ser ut som att det är rätt färg, eller hur? Det jag älskar med sån här mousse foundation är att det är ganska täckande, så det är inte jättestort behov av concealer, skulle jag säga. Gud, det var verkligen typ exakt min färg. Gud, vad sjukt att de kunde se det. Good job, Find It Online. Nu har jag lagt foundation och jag är väldigt positivt överraskad. Det var helt rätt färg och den var väldigt lätt och snabb applicerad. Och jag tycker inte det ser ut som att man har så mycket foundation. För den var inte så täckande. Alltså, jag sa ju det bara, men eftersom att det är den här formulan så blir det mer täckande. Men den var inte så jättetäckande som jag trodde. Fast jag gillar det. Jag tycker det är skitsnyggt nu på sommaren och sån här. Så den här från The Balm, som jag inte har hört talas om den, den tyckte jag var jättebra. Så nu ska vi gå över till, vet inte ifall jag ska lägga lite, jag lägger lite concealer under ögonen bara. Så jag använder den av mina egna, bara under ögonen. Sådär. Nu är jag tillbaka och nu ska vi testa en annan väldigt rolig sak. Det här är ett contour stick, alltså med en contour sida och en highlighter sida. Från märket W7. Och de här, alltså jag är faktiskt, jag har en ögonskuggspalett från det här W7 och jag tycker om den jättemycket. Det är ett budgetmärke. Så det är liksom en ljus sida och en mörk sida. Ja, så det är väl bara att applicera highlighter som man brukar. Nu ser jag inte ifall det händer någonting här. Okej, den var inte så pigmenterad. Under ögonen i alla fall. Det kanske var för att jag la min concealer där. Alltså jag tycker det är så jäkla kul att se när man sminkar sig så här, så jag tycker det är skitkul. Funny times.
Och sen kör vi på den mörka sidan. Och jag har alltid problem med sånt här, för de här är alltid för ljusa för mig, för jag är ganska mörk. Gud vad glansig den såg ut, det ser så god ut. Man bara, ja, oj. Jaja. Alltså jag tror verkligen den här är lite för ljus för mig. Men det blir ju ändå liksom att det är mörkare. Ja, varför inte? Clownen är back. Ska jag bara blanda ut det här också. Då har jag gett min contour och ja, det som var positivt var att det var väldigt lätt att blanda ut. Det är en smart förpackning, den är billig. Det som kanske var lite negativt var att de var inte jättepigmenterade. Men gud, nu såg det ganska bra ut, eller hur? Ja, och jag tycker det blev, alltså på grund av att det kanske inte var jättepigmenterat så blev det ändå ett naturligt resultat. Och det var lätt att jobba med, för de var ganska så här krämiga. Alltså ganska typ lösa eller vad man säger. Så de var lätt att jobba med, tycker jag i alla fall. Så jag är faktiskt nöjd med den där, helt klart värt priset. Sen fick jag även en sån här blush stick från ett märke som heter New York Color, tror jag. BB Beautifying Blushable Cream Stick. Ja, New York. Ja, jag kommer ju länka, alltså ni ser, jag kommer ju säkert säga fel liksom. Och jag brukar inte använda blush, för jag har typ ingen, men vi kan ju testa hur och se hur den här funkar. För att se ifall jag lägger rouge på alltså, rätt ställe, för man vet ju aldrig, jag har ingen koll på det, så jag kommer säkert råka lägga den liksom helt fel, men... Ska man lägga det så här? Nej, det är väl när man ska göra så här. Så ska man lägga liksom... Nej, nu vet jag inte vad jag snackar om igen. Ni vet ju att jag har ingen koll på det här med rouge. Men vi... Får testa att blanda in det liksom. Väldigt smart sånt här med stick, tycker jag. Så slipper man liksom dra upp en hel puderlåda eller vad man säger. En hel resväska med puder liksom. Ja, eller vad man säger. Den gav ett väldigt naturligt resultat, kan man ju säga i alla fall. Ser man inte lite så här oskyldig ut med rouge här. Man kommer precis in från lekparken. Man har lekt lite med snögubbar. Då är man lite så här rougeig. Okej. Nu ska vi gå över till en väldigt rolig sak. Och det är inget mindre än... Sleek palett. Och det är Sleeks sån här ögonskuggspalett. Alltså, oh my god. Jag har alltid velat ha haft den här från Sleek. Men det är alltid slutsålt på typ H&M och sånt där. Blir man så himla arg. Och just det, jag ska bara lägga lite highlighter. Jag kan bara dra lite med fingret. Det är också från Sleek. De har den på hemsidan också, tror jag. Ja, de har den här på hemsidan. Och det här är deras här highlighter-palett från Sleek. Ja, och Find It Online har den, för jag tror jag såg den. Så den finns där också, och då kan jag bara lägga lite. Och den här brukar typ alltid vara slutsåld på alla hemsidor. Men jag såg att den fanns i lager på... Ja, Find It Online. Gud vad långt ord att säga hela tiden. Find It Online. Du förkortar det. FIO. Den finns på FIO. Och den finns även typ såhär blå. Och jag bara, oh my god, jag har aldrig sett det. Så det är skitbra ifall den är slutsåld liksom överallt. Då kan man alltid gå liksom till FIO. Så, den är lite highlightad. Men i alla fall, nu ska vi köra på ögonskugga med den här fina paletten. Så jag ska bara hämta en ögon... ögonskuggsborste, så kommer jag tillbaka snart. Ah, ja, och ni vet, alltså de här färgerna, ja, det är helt underbart. Jag tänker köra med den här guldiga. Alltså de flesta, det är ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 skuggor som är skimriga,
och 6 skuggor som är matta, så det tycker jag är helt perfekt. Jag är en skimmerig ögonskuggsfanatiker, så ja. Och jag hade lite, alltså den här borsten, det är inte rött på den tror jag. För jag har tvättat den, men det försvann typ inte. Och just det, jag har ju ingenting på ögonlocken, så hur ska den då fästa? I'm back. Mitt minneskort dog lite där, så jag tvungen att rensa det. Och jag gjorde mina ögonbryn under tiden. Men i alla fall, då har jag lagt den här skimriga färgen. Men jag ska fortsätta dutta på lite, för jag brukar så här, typ, vad säger man? Inte baka på, men trycka på. Och den verkar funka bra för det. Det var en ganska naturlig färg. Men om vi vill kolla pigmenteringen så kan jag testa att dra den här mörkbruna här. Det är lite svårt när jag har så långa naglar. Ja, den var ganska pigmenterad. Alltså, ja, helt okej. Det finns väl bättre. Men, så nu tänker jag lägga lite av, ja, just den där bruna, här på, alltså jag vet aldrig vad det heter, kanten eller vad det heter, creasen eller vad det heter. Och så ska jag blanda ut det lite. Jag vet att det här var en lite dålig borste för det, men. Ja. Det här är inte min starka sida. Det vet vi alla. Jag brukar köra lite så här med fingret. Jag tycker det är lättare. Så vi kör färgen, what? Så, och nu ska vi lägga lite ljus här uppe och lite här inne. Så jag måste tyvärr man får ju med alltid en sån här. Och jag tycker det funkar helt okej när man kör så här, liksom inte för att man ska hålla på och blanda. Så den här får funka nu. Då tar jag den här ljusa matta färgen där nere. Dra på. De är inte superpigmenterade de här som jag trodde. För liksom highlighterpaletten från Sleek är jäkligt pigmenterad kan jag säga. Det är liksom en bombchock, men den här var inte så pigmenterad. Kan jag ta lite av en skimrig färg här i paletten. Det var det som var bra med den här paletten, det fanns väldigt många olika färger liksom. Eller olika anfärger. Och det tycker jag är skitviktigt i en palett, annars så kan man lika väl köpa singelskuggor liksom. Ja. Så lite här inne. Så blanda ut det. Sådär. Och då börjar vi närma oss slutet av den här lilla first impression videon. Men vi har en sak kvar. Ni kan gissa vad det är. Las lipos. Läpparna. Och då har jag en, alltså det här är gulligaste läppstiftet jag har sett i hela mitt liv. Det är sån här lite, alltså den är så lit, alltså åh, den är så gullig. Så här. Och den är väldigt liksom beige, orange färg. Så vi får se hur det ser ut på mig. Jag har ingen aning. Men vi testar, vad är det som man kan förlora? Alltså jag gillade det här läppstiftet. Det var väldigt så här peachy. Dock var det typ så här inte så matt. Så det känns inte som det kommer hålla så jättelänge på läpparna. Men kanske gör det, vad vet jag. Oj. Jag tror jag gillar det. Alltså det passar ju väldigt bra till en sån här lite naturlig look. Så det var ju, alltså ja, jag tror jag gillar det faktiskt. Och så var det typ värdeskulligaste förpackning liksom. Men vet ni vad, jag fick hem en till sak. Och det var de här lösögonfransarna. Från Faux Fabulous Bonjouris
Paris. Ja, nu kan ju inte jag franska, så jag vet inte hur jag uttalar det här. Men alltså det här, de heter typ så här rock chic. Och jag har ju, som ni ser så har jag ju glasögon fransar liksom. Så jag kommer ju tyvärr inte kunna ha på mig de här. Men som ni ser, de är liksom väldigt utåtböjda. Ser ni det? Oj gud, vad fulla naglar jag har. Men de var väldigt så här utåtböjda. Så här åt sidan, dragen åt sidan. Så jag kan tänka mig att det är sjukt coolt. Alltså det är lite annorlunda. Vad tror ni? Jag tror det är skitcoolt. Men det var faktiskt allt för den här videon. Så jag hoppas att ni tyckte det var jättekul att kolla. Jag älskade, alltså jag älskar ju att göra såna här videos. Så om jag ska ge liksom betyg på, eller helhetsbetyg, så kan jag säga att min favorit var foundation, tror jag. Jag tyckte även om det här highlighter och contour kit, eller kittet, sticket. Jag tycker det är smidigt, en bra idé. Och så gillade jag såklart ögonskuggspaletten, men jag trodde att den skulle vara mer pigmenterad. Eftersom att Sleek brukar vara väldigt pigmenterad, i alla fall när det kommer till highlighters. Så den highlighten jag använder finns också på Fio, Find It Online, min egna lilla förkortning Fio. Och sen så har de även en grymt rolig tävling på gång. Så alla som gillar deras Facebook-sida är med och tävlar om en utlottning av en goodiebag. Så jag bara, hur ska jag formulera meningen? Men ja, om ni gillar deras Facebook-sida så är ni med en tävling om att vinna en goodiebag. Alltså, hur nice, vem älskar inte goodiebags? Jag gör. I alla fall, jag vill tacka er så jättemycket för den här videon, att ni kollade på den. Och såklart så tackar jag Fio, Find It Online. Så ni får det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Puss och kram!